Jag står på lanet, bondlanet i Filipstad i Färlinskolan med Filip Bodström och Jo Mark. Men vi har inget internet här. Nej, det är IT-chefen Torbjörn Bäck som satte stopp för det hela 2 dagar innan lanet. Ringer upp oss och berättar att nej, ni får inte använda våran lina. Han sa att vi inte, av säkerhetsrisk. Sen så sa han att det var med för kort varsel. Mm. Sen så sa han att, eller nej, då frågar en till då, om vi hör av oss i god tid innan. Nästa lan. Alltså. Precis, ja. Nästa lan. Då sa han, nej, vi vill inte att ni ska spela på våran lina. Okay. Och så sen så ringer han en gång till i Krot. Och då så svarar Torbjörn att det jag säger till dig kommer du inte ändå att förstå. Du är för ung för att förstå det här. Var det du som pratade med? Det var Ekrot som pratade med? Det var Ekrot som pratade med. Så han har gett olika besked från gång till gång. Ja. Så först nämner han en säkerhetsrisk. Och sen nämner han, nej, det spelar ändå ingen roll vad ni än gör. Det kommer ni inte få. Och sen det som är väl mest är det att han inte varit stängt av telefonen. Han har inte gått och... Ni har försökt nå honom alltså. Ni... Försökt att nå honom självklart. Vi har försökt att lösa det här. För det är ju massa folk som kommer hit och betalar för någonting som de inte kan få nu. Mm. Och det är klart att vi har ju stått och inte riktigt vetat vad vi ska göra. Men han har inte varit intresserad av att ta sitt ansvar. Utan han har slagit ifrån sig totalt. Mm. Och stängt av telefonen. Och inte försökt anträffbar. Och det är ju lite synd att när ungdomar försöker göra någonting för andra ungdomar att vi blir motarbetade liksom. Mm. Det är väldigt tragiskt för de som kommer här idag vet jag inte om de kommer nästa gång. Så det här är ju det som är det tragiska med det här. Alltså det är ju det att blir det någonting negativt med det här lanet, då får ju hela Värmland på det. För alltså ställen från hela Sverige. Mm. Det är ju inte bara så att vi skämmer ut oss inför Filipstads kommun här, utan kommunen skämmer ut sig utåt också. Mm. Och jag tror jag inte gynnar någon direkt. Mm. Men som sagt, han skyller på säkerhetsrisker, men de på Felinskolan, där sitter 60-100-tal personer, sitter på sina bärbara datorer i 2 terminer. Och de sitter, det är ju liksom i stort sett samma sak här, fast vi sitter här i en vecka bara. Mm. Ja, du menar det är ju lika stor säkerhetsrisk det, att de låter ungdomar på Spångbergsgymnasiet ha tillgång till kommunens lina. Mm. Det handlar väldigt mycket också om inställning till det här. Okej, vi utgår från att ungdomar bara gör skit på internet. Hade det varit så, det är inte så att vi hade varit främmande för att det hade varit folk som hade kontrollerat att vi inte missköter det vi får. Mm. Men inte ens det hade varit intresserade av oss. Det är ju ren lättja bara att man inte vill gjort någonting åt det. Mm. Så nu är det också så att vi har varit ute i väldigt god tid med planering för hela arrangemanget. Och han väljer 2 dagar innan och säger det här. Om det är sådana tydliga regler för att man inte får använda linan, då borde han kunnat informera oss om det innan. Mm. Då hade det inte blivit något problem av det. Mm, då hade vi kunnat fixa det på annat sätt. Ja, men precis. Alltså, det handlar om att det är 2 dagar innan. Vi har hållit på flera månader med det här. Ja, vi har börjat sedan november. Ja, så att det är ju ingen. Och vi har ju även fått klartecken från Felinskolan att vara här. Mm. Sen så måste vi ju höra, det är också så som sagt att det är många sponsorer som har varit här. Det är många som har varit med och hjälpt till på olika sätt och vis. Så vi vet ju inte hur det här påverkar. I värsta fall så påverkar det negativt. Och då kanske det är så att vi inte får hjälp istället nästa gång. Så det som är viktigt nu, det är ju att höra med kommunen, med alla inblandade. Ska vi satsa på ungdomarna i Filipstad? Mm. Är det det här vi vill? Mm. Eller ska vi motarbeta det varje gång det blir någonting? Mm. För vi har inget värde i oss och försöka komma på nya idéer och satsa om vi hela tiden blir motarbetade. Mm. Vad tycker de som är här då? Om lanet, alltså det är ett lan utan internet. Vad säger folk om det då? Folk som är här är ju ändå rätt så nöjda. Det hörde ju själv liksom, att för att vara ett offline-lan så är det ju helt okej. Okay. Fast det var inte tanken kanske. Nej, vi får ju ett bra betyg för att kunna erbjuda hälften av det vi lovade från början. Mm. Det är ju det som är grejen. Ja, och det är ju det som är pinsamt för oss. Oavsett om de är nöjda med bara hälften så hade vi lovat mycket mer. Och inte bara för dem, vi hade ju hoppats på mycket mer också för vår egen del. Och överträffa oss själva, men det är inte så lätt som sagt. Vi har ju tappat väldigt många anmälda besökare här på grund av att de har fått reda på att det blir internet och så vidare. Okej, så flera anmälda har inte dykt upp? Nej, precis. Och det skulle ju ha varit betydligt fler folk här. Men... Vad heter ni då? Viktor Persson. Det vet du? Daniel Ryberg. Okej, och ni kommer ifrån? Torsby. Vad tycker ni om lagen liksom? Är det okej eller? Ja, det fungerar ganska bra. Hyfsat bra organisation. Men det är ett offline-lag. Mm, det var ju lite negativt kanske.